Hoppla på. Jag måste hitta på något. Jag får panik. Ja, jag måste. Jag får panik. Jag kommer garva när som helst. Ja, de är så bra. Om jag klarar mig i 30 minuter så är jag jätteglad. Jag tänkte chocköppna. Nej, men ass. Vad ska du nu göra? Nej, jag blir galen. Det är min svärfar som är. Han ska jobba. Han ska jobba som dörrmatta. Nej! Ska man inte bli